Förlossningsvården krackelerar på många ställen i Sverige. Det är långa resvägar, förlossningsavdelningar som ställer ner och bristfällig vård. Och nu har många fått nog. Vi står här utanför landstingshuset där det är tusentals människor som står och demonstrerar emot just de här sakerna. Vi har pratat med Vänsterpartiets gruppledare här i Region Stockholm. Och vi kommer senare prata med Sverigedemokraternas gruppledare Gabriel Kron. Jag önskar verkligen att ni får en värdig arbetsmiljö. Och att vi som föder barn ska slippa vara rädda. Och att vi ska slippa åka 4-5 timmar. Och för att vi ska få trauman för livet. Jag hoppas verkligen att regeringen kommer att ta emot det här. Barnmorskor in, besparingar ut. Förlossningskrisen får slut. Barnmorskor in och besparingar ut. Förlossningskrisen måste få slut. Vad är det viktigaste som behöver ändras inom förlossningsvården? Vad är de största bristerna, skulle du säga? Att det behövs mer tid för varje barnmorska. Har du personligen blivit drabbad av den bristfälliga förlossningsvården? Ja. Vi fick inte komma in förrän 2 timmar fast vi inte kände någon fosterrörelse. För att det inte fanns någon plats i Stockholm. Det är väldigt många kvinnor som är upprörda över hur förlossningsvården är idag. Håller du med om att det är en bristfällig förlossningsvård? Ja, det håller vi med om. Vi vill ju att man ska öppna Sankt Görans förlossning nu på en gång. Varför är du här och demonstrerar idag? Jag är här för att visa mitt stöd för barnmorskorna som gör ett helt fantastiskt jobb under orimliga arbetsförhållanden. Jag vill stötta deras krav på en ny arbetssituation. Och vad tycker du är det viktigaste att reformera inom förlossningsvården? Jag tycker det verkar som att den låga bemanningen gör att de måste springa benen av sig och slå knut på sig själva för att göra att patientsäkerheten fortfarande kan säkras. Och de borde få göra sitt jobb utan att känna den pressen. Det låter väldigt rimligt till exempel med att ha en barnmorska per födande, tycker jag. Det stöttar jag. Och jag stöttar deras kamp. Hur stor kris är det förlossningsvården i Stockholm egentligen? Och det är ju med all rätt som man är upprörda. Jag tror att den största krisen i Stockholm handlar egentligen om barnmorskornas arbetsmiljö som under flera år har försummats. Man har gjort tuffa besparingar. Man har och nu till slut nått en punkt där man inte klarar av längre att bibehålla en bra vård för de unga mödrarna som föder barn i Stockholm. Det är många här som säger att politikerna ska sluta prata och börja agera. Agerar de styrande politikerna i Stockholms stad? Men det tycker jag inte, utan de här senaste dagarnas särskilda mediala uppmärksamhet har ju gjort så att man har tillfört lite mera pengar, men de här pengarna är ju inte tillräckliga överhuvudtaget. Utan det vi Sverigedemokrater vill se, det är ju långsiktiga reformer där man säkerställer att sjukvården ges de pengarna och barnmorskorna får möjligheten att göra ett bra arbete. Och framförallt att barnmorskor lockas tillbaka till förlossningsklinikerna. Det har varit en del röster om att Sverigedemokraterna är ett parti som mest prioriterar hårda frågor, kriminalitet, migration. Hur mycket prioriterar Sverigedemokraterna förlossningsvården? Vi prioriterar den väldigt starkt. Vi prioriterar all sjukvård i Region Stockholm mycket högre än vad till exempel majoriteten av Moderaterna gör. Där vi nu i vår budget kommer lägga ungefär 1 miljard kronor mer än vad Moderaterna och regionstyret lägger på sjukvården under 3-årsperiod. Och det här är då pengar som ska användas till förlossningsvården men också användas för att undvika framtida kriser, för att där ser vi att även inom primärvården, inom äldrevården, inom intensivvården, att krisen som förlossningsvården är bara en start på de problemen som vi kommer ha framför oss. Ni får gärna fortsätta debattera där nere i kommentarsfältet vad ni tycker borde reformeras inom förlossningsvården. Stort tack för att ni har tittat!